Det här är ett engagemang som kommer ifrån folket. Och vi har bestämt oss nu för att vi ska laga traballer som man inte har sett maken till. Vi får hänvända sig från Hammerfest, från Varda, hela filmen står bak och inre stöket tillägg. Vi ska laga traballer man inte har sett maken till.